delaktighet och involvering. Möjligheten att kunna påverka sina sammanhang och situationer ger bättre förutsättningar för ett långsiktigt idrottande och engagemang. Deltagare som kan ge sin bild av vad de ser, hör, upplever och känner blir mer delaktiga och engagerade. Du kommer se att ni har olika bilder och tolkningar av det som händer och sker. Bilder som breddar perspektiv och möjlighet till utveckling. Fråga dem du möter hur de vill vara delaktiga och i vilka frågor. Avsätt tid för det här. Det ger tydliga signaler om att du tycker att det är viktigt. Gör det till en återkommande aktivitet och en vana. Det kommer med all sannolikhet att göra stor skillnad. Hur kan du skapa strukturer och rutiner för det?